Tjena! Otto här. Idag ska vi prata Swedencare. Innan vi kör igång det så vill jag visa lite hur du hittar tidigare klipp om just Swedencare. Ja, om du inte redan har gjort det så glöm inte att klicka att bli prenumerant, för då får du alltid se videos så fort de är släppta. Men jag har även gjort spellistor. Så att om man går in på spellistor så ligger allt om Swedencare samlat. Nu är det så att OT Analytics började ju med Swedencare som första case. Så att om man även går in på avsnittet om OT Analytics och hur det hela började, så finns det lite Swedencare-historier där som kan vara också intressant. Men nu kör vi igång. Viktigt att betona att jag ger inga rekommendationer. Jag tänker högt och delar mina spaningar. Hoppas att du gillar just det. Swedencare har då rapporterat Q4, så vi vet därmed hur 2024 summerar. Om vi börjar med att prata lite om vad analytikerna hade för estimat och förväntningar inför rapporten, så låg de på en omsättning på 689 miljoner. Vilket skulle innebära en tillväxt på 10%. Nu blev utfallet 661 miljoner, så lägre än vad analytikerna hade förväntat sig. Och då kan man ju se det utan ett perspektiv. Det är att bolaget växer ändå med 34 miljoner. Och jag som har varit med på den här resan sedan bolaget omsatte 34 miljoner under ett kvartal tycker väl att tillväxt är bra, även om den gärna hade fått varit lite mer. Men det säger också bolaget att de anser. Tittar vi då på lönsamheten, så trodde analytikerna därmed att man skulle landa EBITDA någonstans runt 161 miljoner. Vilket där operationell EBITDA kom in på 145. Och det här är en starkare tillväxt på lönsamheten än vad vi såg i omsättning. Så därmed så gick det då EBITDA-marginalen upp i relation till föregående kvartal. Men det har ju också bolaget utlovat att man ska stärka de här marginalerna under året. Och tittar vi på 12 månader rullande, så stänger alltså Swedencare året med 9% tillväxt, vilket är en avmattning från tidigare år och lite lägre än den ambition bolaget har. Vi ska återkomma till vad bolaget nu sa i sin rapport om 2025. Men på lönsamhetssidan så är det lite starkare tillväxt, vilket vore önskvärt. För om vi tittar på förvärven som har gjorts, och det är ett rörelseresultat eller EBITDA som har levererats i respektive bolag före förvärv, och hur lönsamhetsutvecklingen har sett ut efter att bolagen har gått in i Swedencare, så ser vi ju en marginalförsämring i många av bolagen. Och ambitionen för Swedencare långsiktigt är ju också att gå upp till en 30% i EBITDA, där vi nu taktar runt 21-22%. Men det vi såg under 2024 var att den tillväxten på 205 miljoner kommer med en betydligt starkare marginal. Så den tillväxten genererar i sin tur på totalen 53 miljoner extra i EBITDA. Så marginalen är ju på väg att stärkas, men en bit ifrån ambitionerna. Och då kan vi också se i den här grafen, där jag har målat in vad egentligen som krävs för att bolaget ska nå sina finansiella mål 2026. Och där ser vi ju då att de här blåa staplarna fram till dagens datum ligger lite efter den tillväxtkurva som skulle krävas för att nå de målen. Och likväl på lönsamheten så är vi en bit ifrån. Och då blir det ju väldigt intressant att höra vad bolaget sa i sina framåtsyftande uttalanden under mötet i samband med rapporten. Vi kommer dit, men först ska jag faktiskt klicka in och visa
kursutvecklingen i samband med rapportsläppet. Aktien störtdök initialt för att sen återhämta sig tillbaks till närmast nivån dagen före rapport. Och varför detta, frågar sig vän av ordning. Det går bara att spekulera i. Och min spekulation är att när en rapport kommer in under konsensus, vad analytikerna har trott, då finns det de som paniksäljer, dels för att de kanske är missnöjda med resultatet, men också de som är rädda då att kursen ska falla betydligt mera på det här budskapet, så att då säljer man. Och det gick en ganska stor volym som därmed på 176 000 aktier. Och då föll aktien. Sen återhämtas aktien. Det är lite intressant här att det här investerarmötet, bolaget kallar ju då till ett investerarmöte som vem som helst faktiskt kan klicka in och lyssna på i samband med rapport. Och det började 10.30. Och det vi också ser är att strax innan dess så börjar en återhämtning. Men klockan 11 här, då toppade kursen. Och delvis, åter tillbaks, det här är lite killgissning från min sida. Men mötet var väldigt bra. Och det gavs väldigt bra och tydliga beskrivningar om var bolaget är någonstans. Men framförallt att det ser väldigt lovande ut inför 2025. Vilket satte fart på kursen igen då. Vilket höll i sig relativt bra under dagen. Så till det här mötet jag pratar om, lite mer om vad bolaget har sagt då. Ja, Swedencare har ju ordning på torpet, så de lägger ju ut pressmeddelandet såklart, de lägger ut sin rapport, men de lägger även ut en presentation samt den här webbsändningen som jag nämnde. Så det går att klicka in på Swedencares investerarhemsida och följa det här. Och då kommer man till en YouTube-länk där Q4 presenteras. Så att det är ju, uppmuntras ju att göra då för att få alla detaljerna. För här kommer ju bara en liten kort summering av vad som sades. Ja, låt oss gå lite mer in i detaljerna och titta på hur försäljningen fördelades per varumärke. För där hittar vi några svar kring problematiken. Låt oss börja med det som är positivt. Bolaget föddes ju ur Proden Plakoff och som fortsätter att ta mark och växer kopiöst bra. Flera av förvärven, Innovet i Italien som förvärvades för 3 år sedan, går också väldigt starkt. Och man nämner i rapporten också Grekland som ett exempel på en tillväxtmarknad. Kontraktstillverkningen går starkt. Men det som haltar, det är ett annat förvärv som gjordes i Q1 2022, 3 år sedan. NatureVet, det var ett jätteförvärv för över 4 miljarder betalade man för det bolaget. Där man också har en hel del private label i relation till den affären. Och det är det här som haltar. Och det är också det som bolaget lyfter fram i sin presentation. Att den organiska tillväxten i NatureVet under 2024 minus 21%. Och att det handlar mycket om private label. Ja, eftersom Swedencare går så pass bra i övrigt så blir det ju fokus på NatureVet för att se hur 2025 ser ut att utvecklas. Och då kommer bolaget med positiva nyheter. Dels så har man säkrat 2 nya stora konton för just private label som förväntas ha en positiv påverkan i Q2. Och dessutom redan i Q1 så har man säkrat en affär i en säljkanal där man tidigare inte har befunnit sig. Så det är 1400 butiker i mer traditionell retail där bolaget expanderar. Och sen gör man lite andra aktiviteter som förväntas ge en stark tillväxt. Och utifrån det tillsammans med den övriga affären som går väldigt bra så utlovades en riktning mot 20% tillväxt under 2025.
Och det var väl troligtvis det som gjorde att marknaden tyckte att det här inte lät så illa som det faktiskt såg ut att vara, utan att vissa av private label-affären är temporära skiftningar och att man har säkrat ny affär framåt. Men man pratade också om förvärv, så låt oss titta lite grann på det. Ja, på min hemsida så visar jag en bild. Den kan upplevas som lite stökig, men den har ett värde i att jag har dokumenterat förvärven historiskt och också till vilken multipel man har gjort förvärven. Och jag pratade lite grann om Innovet i Italien som växer fint. Det förvärvades i Q1 2022 till en EBITDA-multipel på 11. Och det får ju då betecknas som relativt billigt utifrån vad bolaget nu visar i termer av tillväxt. Man betalade 525 miljoner för det förvärvet. Bra förvärv. Vi tittar på NaturVet. NaturVet var ju ett jätteförvärv. Man betalade alltså 4,4 miljarder. Och dessutom så var ju det då en EBITDA-multipel på nästan 23. Nu värderades ju Swedencare väldigt högt vid förvärvet, så att man hade ju nytta av det när man gjorde det förvärvet. Och nu har man ju också nytta av de här avskrivningarna. Det finns ett annat klipp där jag pratar om varför man inte kan titta på P/talet i Swedencare. Titta gärna på det, för då beskriver jag också att det finns positiva långsiktiga skattekonsekvenser av framförallt NaturVet-förvärvet som kommer att verka i ytterligare 12 år. Så det finns mycket bra. Men det är ju givetvis inte bra att NaturVet inte växer. Och det är ju inte heller bra att Swedencares börsvärde kanske inte är det man önskar när man ska göra förvärv. Men låt oss titta då på Swedencares värde, skuldsättning och förutsättningar för förvärv och dessutom vad bolaget har sagt om framtida förvärv. På min hemsida så delar jag ett bubbeldiagram där jag visar bolagets värde i relation till vinst och omsättning över tid. Och vi ser att Swedencare 2022 låg på en EBITDA-multipel under 12. Vi såg att Swedencare 2023 slutade året på en EBITDA-multipel över 18. Det här är på skuldfri basis. Och att vi nu någonstans ligger runt kanske 13-14 i EBITDA-multiplar. Vilket med min prognos för 25 skulle kanske innebära en multipel 12. Och om vi då tänker tillbaks till vilka multiplar man har förvärvat bolag innan. Innovet Italien till multipel 11 betyder ju då att man har förvärvat ett bolag som är i relation till Swedencare lägre värderat. Och det bolaget säger är att det är svårmotiverat att förvärva ett bolag som är ur ett EBITDA-multipelperspektiv högre värderat än Swedencare. Så att det här NaturVet-förvärvet på multipel 23, det hade vi ju inte kunnat se idag. Och det sätter ju någonstans liksom indikationen på vad man letar efter och att det också hänger ihop med en positiv kursutveckling. Det är en sak. Men det som också är viktigt i det här, det är ju skuldsättningen. Eftersom man i samband med förvärvet av NaturVet och Innovet skuldsatte sig på en nivå som man var uppe i nästan 1,7 miljarder. 1 miljard 650 miljoner i skuldsättning hade man i Q4 2022. Men det här, man har ju ett fantastiskt kassaflöde i Swedencare, vilket CFO Jenny pratar om i klippet. Att man har så starkt operationellt kassaflöde att man snabbt kan amortera. Vilket gör att man nu är nere på en multipel som närmar sig 2 gånger EBITDA. Så 2 års vinster kan man väl säga då, lite förenklat, i skuldsättning. Och det bolaget har sagt tidigare, det är att när den här skuldsättningen är nere runt 2, då är man beredd att titta på förvärv igen. Och det man sa i mötet var också att man har inga problem med att gå upp i en skuldsättning runt multipel 3. Men att den exakta skuldsättningen som man kan tänka sig, det är någonting som styrelsen då fattar beslut kring.
Men indikationen är att vi börjar närma oss en skuldsättning som tillåter förvärv. Och att man är villig att ta i lite grann på skuldsättningen eftersom man har fördelaktiga villkor. Och det är också, ser man, ganska låg ränta på det här. Man betalar kanske 50-60 miljoner i räntekostnader om året, och med den skattefördel man också har som är ännu större, så är det ju nästan så att man lånar räntefritt om man ska leka lite med siffrorna. Så att det här är också någonting som marknaden kanske gillade, att bolaget har en väldigt fin balansräkning i relation till förmågan nu att kunna både växa och att fortsätta sin förvärvsresa. Så vi tittar på vad bolaget då säger om 2025. Tillväxt, vinst, lägre skuldsättning, strategiska projekt, nya förvärv med fokus på geografier där man idag inte är representerat, eller där man får in en produkt eller produktportfölj som man idag inte heller adresserar. Fortsatta produktlanseringar och utveckling av erbjudandet. Sustainability-mål är på väg, och såklart medarbetaromsorg. Så att det här är vad att förvänta framåt. Men det finns ju också då återigen en förväntan ur ett finansiellt perspektiv, och där är det ju analytiker, det är ju inte bolaget som ska säga någonting om bolagsvärdet. Det är de inte tillåtna att göra. Men däremot så är det ju analytiker som gör det, och jag gör det definitivt. Så att om vi ska titta lite grann på värderingen, så vill jag börja med att jämföra med Vimian, som också rapporterade samma dag, hade fantastisk tillväxt. Om vi tittar på Vimians omsättning, upp i 1,2 miljarder i Q4, växte starkt och enormt kassaflöde också där. Så den uppvärderades givetvis. Men är det någonting som återigen som är intressant, så är det att jämföra bolagen ur ett EBITDA-multipelperspektiv. Vimian värderas kring den här multipel 23, som vi såg att det går att ha i den här branschen. Tillbaka till NatureVet och när man förvärvar det bolaget. Och Swedencare har också varit uppe på en sån värdering en gång i tiden. Men Swedencare värderas idag till 14 gånger EBITDA. Och det som skiljer de här bolagen just nu är inte jättemycket i relativa mått mätt. Givetvis omsättningstillväxten, men om Swedencare ska tillbaka till 20% tillväxt, då kommer man outperforma Vimian på tillväxt. Och skuldsättningsgraden i Vimian och Swedencare, den är ungefär multipel 2 av EBITDA. Så den är likvärdig. Och då skulle man kunna hävda att Swedencare då är undervärderat i relation till kanske vad marknaden är. Jag har ju sagt att jag tycker att benchmark här borde ligga runt 18. Och det är mitt sätt att bestämma mig för om jag ska investera i ett bolag eller om jag ska lätta lite grann. Och i det här fallet med 20% tillväxt, en EBITDA på 14 och framtidsutsikter som ser lovande ut, så tror väl jag då, min riktkurs ligger på 74 kronor för 2025. Och då har jag inte tagit i med 20% tillväxt. Jag är lite mer modest i min tillväxtförväntan. Men jag förväntar mig att lönsamheten flyttar sig mot 650 miljoner på operationell EBITDA, vilket i min värld med multipel 18 motiverar 74 kronor. Det är så jag tänker kring det här. Och kommer förvärv, så borde vi snabbare kunna flytta oss mot de här finansiella målen då, som inte ser ut att kunna nås genom organisk tillväxt utifrån vad vi står idag. Men det viktigaste att titta på är väl just den här multipelvärderingen och tillväxten, och eftersom lönsamheten också förbättras hela tiden, så är inte det någon oro på taket och skuldsättningen minskar. Så det är absolut ingen rekommendation. Kom ihåg det, jag ger inga rekommendationer, utan jag tänker högt, och min tanke är att det här är värt att vara investerad i. Och framförallt Q2 utlovades ju vara starkt. Så att den som ligger investerad i sommar, i slutet av juli kanske, när den rapporten kommer, kan få ett glädjeskutt. Men det får vi se då. Det var också en gissning från min sida. Men det ser vi fram emot att följa, givetvis. Ja, sen finns det ju då proffsanalytiker som
från Handelsbanken, Jefferies, Nordea, Pareto, SE-banken som bevakar Swedencare. Och på Swedencares hemsida så kan man också följa deras konsensusestimat. De är ju inte lika aggressiva idag då som mina 74 kronor utan pratar om i nuläget 56 kronor. Men man kan också se vad de förväntar sig för nyckeltal framåt. Och det här uppdateras så fort ett analyshus har gjort en uppdatering av sin prognos för Swedencare. Men det man ser är att de tror ju här då Q1 11% tillväxt, 14% i Q2, 12% i Q3 och 15% Q4. Även om bolaget faktiskt har indikerat ännu starkare tillväxt. Så att det här är ju någonting som man också kan titta in på i sin egen analys av bolaget. Det jag gladeligen meddelar, det är ju faktiskt att min träffsäkerhet inför rapporterna har varit bättre än analytikernas. Jag hade 660 miljoner i min prognos. Jag kommer tillbaka med mina framtida prognoser, men jag har varit stolt i att faktiskt vara ganska träffsäker i Swedencare. Så att även en amatör kan lyckas. Och då kan du också det. Så lycka till! Ja, och det här konkluderar i Swedencare för den här gången. Gillar du mina analyser? Det är så här att min bevakning, den kostar ingenting, för jag tar inte betalt. Och jag gör inga uppdragsanalyser från några bolag eftersom jag vill vara helt fristående från de bolagen jag investerade i. Jag vill tro på dem. Och då investerar jag. Men det här kostar mig tid, engagemang, driftskostnader och swisha då gärna ett bidrag om det här var värdefullt för dig. För varje liten krona motiverar mig att spendera min fritid på att sammanställa och dela mina spaningar. Men tack för den här gången och tack för att du lyssnade. Vi ses!